När jag fick min diagnos så kände jag mig väldigt ensam. Och jag gick ut på nätet och kollade på Parkinson och så. Då upptäckte jag ju att Michael J. Fox också hade Parkinson. Och då kände jag mig mindre ensam. Det var liksom man, det fanns en till människa där ute i världen som var likadan. Och sen tänkte jag, 17, man kanske kan försöka träffa honom i alla fall. Ja, på den vägen är det att nu väntar jag på mejl från Michael J. Fox. För de flesta människor rusar livet på som vanligt med jobb, familj och att planera för framtiden. Men så händer något oväntat. Något som vänder upp och ner på hela tillvaron. Något som bara drabbar andra och inte dig och mig. Så var det också för artisten och textförfattaren Susie Tapper när hon fick det chockartade beskedet att hon hade Parkinson. Hennes karriär och hela familjens livssituation förändrades på ett dramatiskt sätt över en natt. När jag fick diagnosen så var jag till läkaren och jag trodde inte att han skulle komma med något besked. Men sen så sa han att jag hade Parkinson. Jag gick därifrån och var helt chockad och... solen sken och jag undrade hur solen liksom kunde skina just då. Redan vid 45 års ålder fick Susie Tapper veta att hon drabbats av sjukdomen. Till en början hade hon lindriga symptom, men efter några år blev problemen större med bland annat pendlingar mellan överrörlighet och stelhet. Ja, det är inte så konstigt att det är svårt för andra människor att förstå hur det är att ha Parkinson, eftersom det är svårt själv. Liksom. Och ena stunden är man stel och nästa så har man fått för att man har för lite medicin och nästa så är man överrörlig för att man har för mycket medicin. Och det är liksom helt olika från det ena stadiet till det andra och så allt däremellan. Jag är rätt så förtjust i allt möjligt, och till exempel att skjuta luftgevär. Och det kanske inte riktigt vad man räknar med, men även om jag är överrörlig så kan jag då alltså fokusera under en liten kort stund och skjuta mitt i prick. I Sverige har cirka 20 000 människor diagnosen Parkinson. De första åren klarar man sig bra med tabletter. Men eftersom de dopaminproducerande cellerna i hjärnan förstörs successivt krävs andra behandlingsformer längre fram i sjukdomsförloppet. Susie, som har kommit in i en ny fas, söker nu nya vägar med en förhoppning om att hon ska få tillbaka åtminstone en del av sitt forna jag. Tillsammans med familjen ska hon hämta kraft för ett viktigt beslut. Vi träffades första gången, var på en fest. Ja, vi är ju en sån plant. Ja, precis. Jag frågar varför hon skakar sådant. Fryser du så? Nej, jag har Parkinson. Jag hade nog inga som helst kunskaper om det. Varken om sjukdom eller någonting. Efter de första traumatiska åren fick Susie inspiration att börja skriva texter och sjunga igen. Och i samband med Melodifestivalen 2008 fick hon en förfrågan om att skriva texten till ett av bidragen. Bobby Ljunggren ringde mig då, så sa han att han skulle vilja ha hjälp med en text. Och om låten kommer med så har du ju självklart första tjing på sjungaren. Och då sa jag så här, nej, det vill jag absolut inte göra. Det finns inte på världskartan liksom. Inte nu i alla fall när jag är sjuk. Men sen när den där texten blev klar så bad han mig. Det vore i alla fall kul att höra dig sjunga på låten. När man pratade om det här Melodifestivalen och när vi hade bestämt att jag skulle vara med,
då skakar ju liksom. Börjar man prata om? Jag fanns med bakom scen. Och sen när hon skulle gå ut på scen, då sprang jag runt och så ställde jag mig på sidan. Så hon, när hon kom ut så hade hon liksom, fick hon ögonkontakt med mig. Det gjorde mig lugn, så att jag skakade ju mindre sen. Ja. Direkt sändningen, liksom en väl gjort i Björnes studio egentligen. Det inte var någon publik alls. Visst finns mirakel gick vidare till andra chansen, där Susie fick se sig slagen av Nordman. Tre år efter kraftprovet i Melodifestivalen står Susie inför ett nytt beslut, och vi har återigen fått löfte att träffa henne. Alltså här är det inte så himla bra, för att jag har inte sovit någonting i natt. Och jag var så himla orörlig i morse, så jag stel och kröp på golvet liksom. Så jag pallar inte att träffa er idag. Det går inte. I 10 år har Susie levt med Parkinson, och hennes tillstånd med pendlingar mellan överrörlighet och stelhet har ytterligare försämrats. Nästa morgon träffar vi Susie på väg till läkarhuset Utsikten och neurolog Christian Karlström, som utredde och fastställde diagnosen Parkinson. Hon ska få information om den nya behandlingen och bestämma om hon ska gå vidare. Igår så var det, jag tog mig knappt ur sängen. Så det var tvungen att liksom hasa mig ner på golvet på något sätt. Fast det gjorde så himla ont. Så att det var inte så himla bra början på den dagen. Så då var jag inte så här jättesugen på att träffa någon, eftersom jag hade svårt att överhuvudtaget stå eller gå eller sitta eller vad som helst. Det var rätt jobbigt. Många patienter klarar sig väldigt bra med tabletter och gör det väldigt länge. Alltså, som har haft sin sjukdom nu i 10 år och kommit till en fas av sjukdomen där det börjar bli problem. Och för Susie, med hennes liv och hennes sätt att vara och allt hon gör, så kan det vara väldigt svårt att sköta. Syftet med den nya behandlingen är att hon ska känna sig tryggare i vardagen och kunna genomföra sina åtaganden, och kanske till och med börja spela offentligt igen. Han förklarade bara rätt enkelt vad det handlade om. Och jag tyckte att det lät väldigt positivt. Så jag sa direkt ja. Ja, det vill jag göra. Det kändes bara rätt. Så. Sen om det är rätt eller kommer funka, det vet jag inte. Men det är verkligen värt ett försök. Fördelarna med metoden är uppenbara, nämligen att man får jämn tillförsel av medicinen i tarmen. Så att det är en av anledningarna till att vi gör det här. Men det passar ju inte alla. Det finns ju en hel del orsak till att man inte kan börja med en sån här behandling också. Men vi upplever att det kan vara ett bra alternativ för henne, och därför så vill vi pröva det. Först kommer Susie till Karolinska i Huddinge. Där ska hon få en sond via näsan ner till tunntarmen. I vanliga fall ett enkelt ingrepp. Sen tillbaka till Christian Karlström och hans team på läkarhuset Utsikten för att ställa in rätt dos med en duodopapump. Om allt fungerar bra och Susie blir nöjd, så ska hon tillbaka till Karolinska igen, där man ska lägga ner en permanent sond genom bukväggen och ner till tunntarmen. Så, ta ett djup andetag. Nu ser du längre pallat att ni filmar. Nu backar jag igen då. Att ni filmar när den är på plats. Så. Ja, det är väl jättebra. Men det är lite jobbigt just nu, då är det inte så. Det var lite besvärligt. Det gick bra att få ner sonden genom näsan och ner genom svalget. Men sen så var det resten av vägen var... Vad ska man säga, jag hade väl otur. Susie hade
rätt så lång magsäck och då gick sonden neråt och sen var det svårt då att manövrera sonden uppifrån näsan. Till slut så hämtade vi en karamell som hon fick slicka på. Och då, om det var det vet jag inte, men magmunnen öppnade på sig och sen kom den snabbt på plats i tarmen. Och hoppas att allt ska gå bra sen med behandlingen. Tillbaka hos Christian Karlström och hans team kopplas sonden till pumpen och gradvis ökas tillförseln av elddopa. Nu ska det här ställas in då eftersom det har man ju då en vecka på sig ungefär att ställa in doseringen och det är lite trixigt för att... Styrkan med den nya behandlingen är att Susie får kontinuerlig tillförsel av elddopa inställd efter hennes behov direkt i tunntarmen. Det kändes väldigt bra när man satte på pumpen. Jag fick gå fram och tillbaka och det gick bra att gå och det kändes himla bra faktiskt på en gång. Sussis överrörlighet och stelhet har försvunnit nästan helt och förhoppningsvis kommer hon också att återfå sin normalvikt igen. Innan operationen med pumpen så hade jag svårt att hålla vikten på grund av att jag var överrörlig. Då gör man ju av med otroligt mycket energi. Kroppen får ju liksom runt av sig själv och den kunde hålla på hur länge som helst. Efter 5 dagar med tester, provtagningar och justeringar har man uppnått en bra effekt och Susie är också nöjd med resultatet. Då är det dags att gå ner och lägga ner sonden på Susie. Så gör vi det. Susie får lokalbedövning och är vaken under hela ingreppet. Svårigheten för operationsteamet är att hitta rätt väg fram till målet i tunntarmen utan att skada andra organ. Med hjälp av ett instrument med kamera läggs sonden på plats i tunntarmen. I Parkinsons sjukdom så får man ju en dålig funktion av magsäcken. Och när man då tar tabletter som en Parkinson-patient måste göra så får man inte det jämna, fina upptag till blodet som man behöver. Och det här är ett sätt att komma ifrån det, det vill säga att man ger medicinen längre ner i tarmen som inte är lika påverkad som magsäck. För Björn och hans team är den här typen av ingrepp rutin. Men de vet också att ingen operation är riskfri, varken under eller efter operationen. Det här är en röntgenbild på den avslutande genomlysningen som vi gör. Då har man fyllt kontrastmedel i katetern. Och man kan följa katetern från utsidan av huden. Går den genom huden, gör en liten krok i magsäcken. Ungefär här ligger nedre magmunnen och sen så vänder den i tolvfingertarmen. Det här är avslutningen på tolvfingertarmen och början på tunntarmen. Och här sprutar vi kontrastmedel och ser att den ligger i tunntarmen. Så det ligger den på det läge som vi önskar. När jag och barnen gick in till Susie efter operationen så var det väl en blandad känsla. För att dels så var Susie så hade hon så pass mycket medicin för att hon hade så ont och för att det var direkt efter operationen. Och jag står där med barnen och ska försöka vara lugn och visa dem liksom att det här är bra. Liksom. Det här har gått bra. Men samtidigt så var man var ju rädd själv för att hon hade så ont. Jag skulle ligga en natt. Jag blev kvar där i alla fall i en vecka. Det är ju egentligen en ganska enkel operation, en rutinmässig operation som man gör väldigt ofta. Men du råkade ut för en ganska otrevlig komplikation. Så att du fick blödning i buken och jätteont och så. Så det var ju otur, men det är ju sånt som kan hända, ja. Tyvärr. Alla operationer. Men nu har det ju hänt mig, så behöver det inte hända. Det är kanske fel att säga att en sån här pump som pumpar in elddopa i lösning direkt in i tarmen egentligen kanske fungerar på alla personer, men det behövs inte för alla personer. Det är väl snarare så.
För att så länge man klarar sig med ett antal tabletter per dag till exempel, så är det ju naturligtvis förr då. Mycket enklare och så. Behandlingen med pumpen gör att Susie får en jämn och stabil symptomlindring. Hoppet om en ny framtid börjar spira. Och när hon söker efter mera kunskaper om sjukdomen överraskas hon av ett mejl från Michael J. Fox. Nu ska vi se vad han skriver. Hello. Thanks again for this invitation and for your patience. Unfortunately, Susie Tapper och Michael J. Fox sjukdom delas av cirka 6,3 miljoner människor över hela världen. Gemensamt för båda är också att man vill bidra till att forskningen går framåt och att man hittar ett botemedel. Ja, det kändes som man var ändå rätt nära nu att träffa Michael J. Fox. Det var ju lite tråkigt att det inte blev så. Han får skylla sig själv. Med dagens kunskaper upptäcks Parkinsons sjukdom tidigare. Men samtidigt visar statistiken att antalet Parkinson-sjuka kommer att ha fördubblats till år 2030 om ingen hittar gåtans lösning. Under tiden fortsätter de som drabbats att kämpa för en drägligare tillvaro. Jag har ju varit 20 många år på att börja rida igen. Nu var det bara för att det skulle vara kul liksom. Sen har jag då upptäckt att det är, som man kanske hade glömt bort, alltså hur arbetsamt det är att rida och hur nyttigt det är liksom för både balans och massa konstiga muskler. Och man får ju rätt så ont i kroppen efteråt, men man känner ju också att man kommer igång efter ett tag. Efter några veckor så känns det bättre liksom. Det är jättekul. Avkopplande, man kan ju inte tänka på något annat än att man sitter där på hästen och det är bara det man kan koncentrera sig på. Att allt annat försvinner liksom. Man är ju bara inne i nuet. Det är konstigt att det är så arbetsamt att rida. Men det är hästen som gör jobbet, men ändå så... Ja, det är nästan som man liksom har varit ute och sprungit när man liksom efteråt. Men det känns jättebra. Månader efter operationen har Susies nya liv med Parkinson börjat ta form. Hon har nästan återfått sin normalvikt och tränar balans och styrka regelbundet. Telefonen ringer oavbrutet och både uppdragsgivare och vänner vill veta hur Susie mår. De flesta av hennes symptom har nästan helt försvunnit och inspirationen flödar. Hon skriver nya texter och har spelningar på gång. Resan mot framtiden har bara börjat. Så knackar tomten på vår dörr. Så spännande underbart. När du vet att tomten kommer snart. Jag minns känslan ifrån förr. När tomten snart knackar... Susie Pejvrinta ringde mig och undrade om jag kunde göra en jultext till en låt. Och fast det var mitt i sommar så blev jag faktiskt inspirerad och gjorde en text till dagen efter. Och sen förstod jag att vad jag skulle sjunga på låten. Så att det blev då en jullåt till en julskiva som Magnus Carlssons bolag gav ut då. Hoppas dina minnen av julen kommer omslutas av ljus för jul. Före operationen så var ju allting så mycket osäkrare och liksom ostabilt. Så att det har ju varit jobbigt att träffa folk ibland. För att jag kände det att när jag var överrörlig så stressade jag både mig själv och folk runt omkring på något sätt. Jag har ju sagt det till mig själv att jag inte ska skämmas över min sjukdom. Men det är ju lättare sagt än gjort om man säger så. Trots alla motgångar under åren så finns ändå en stark vilja att komma tillbaka och göra det hon är bäst på. Det här är första gången på rätt så länge som jag ska uppträda offentligt och jag ska göra det tillsammans med Robert Wells. Ja, det
Ja, men spännande men och kul. Men lite läskigt också. Hej! Hej! Välkommen till Rhapsody-baren. Tack så mycket. Ja. Vi har aldrig jobbat ihop på det sättet någon gång egentligen. Och... Det var jättekul att träffa Robert och... Det här hände ju lite hastigt och så. Så att man var ju lite stressad i några dagar. Ja, jag kände mig lite virrig i början. När vi skulle börja repa så jag hade inte koll på någonting kändes det som. Men sen ramlade väl poletten ner så funkar det i alla fall. Vissa artister man jobbar med behöver väldigt mycket repetition. Men här gick det på en kafferast kan man nästan säga. Nej, men det var musik och kärlek vid första ögonkastet. Jag gillar det här sättet att musicera. Och ja, nej, det flöt väldigt fint. Ja, jag var lite förvirrad där i början. Men det känns som det föll på plats i alla fall. Och, ja, jag hoppas det blir bra. Nej, det ska bli jättekul. Det är första gången som jag kommer sjunga med pumpen faktiskt. Så det ska bli spännande och roligt och faktiskt lite läskigt också måste jag säga. Nej, nu kör vi. Jag tänkte presentera för er på Rhapsody Lounge, pianobaren här. Välkomna varmt, Susie Tapper. Det har ju varit rätt jobbigt att uppträda för att jag har varit så rädd att jag ska få kramp. För jag får ju så här kramper från nacken och ner till midjan. Och då kan inte jag hålla upp huvudet. För att bli av med det måste jag lägga mig ner. Det är liksom kanske inte så... Det är inte så passande när man står på en scen och är tvungen att lägga sig. Så att nu när jag har pumpen så känner jag mig mycket tryggare för att då vet jag ju att jag får en ständig tillförsel som är jämn. Knack, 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 vill ni sjunga med lite? Susie Tapper! Underbart, tack! Robert Wells! Alltså när man står med en artist, det är mycket energi som flödar mellan oss. Och det, jag tyckte det var väldigt skönt, till och med att göra en Bob Dylan-sång, det brukar inte jag göra annars, men det var skönt. Jag tycker det var 100% mycket positivt. Jag hoppas det inte är sista gången jag får jobba med henne. Efter spelningen med Robert har Susie fått fler jobb, men framförallt är hon glad att operationen fått den effekt som hon hoppats på. Jag har förbjudit en tanke inom mig att det finns sånt jag inte kommer till.
klara av. Jag måste ju säga att jag ser väldigt positivt på framtiden nu. Eftersom jag själv har blivit så pass mycket bättre och ändå varit så dålig innan, så kan jag inte göra något annat än att se positivt på allting. Och för att forskningen går hela tiden framåt. Som det känns nu så känns det ju väldigt bra. Sen vet man ju aldrig hur länge någonting varar så, ett tillstånd eller... Men man kan ju inte gå och tänka på att det ska bli sämre när det är bra. Men man är ju tacksam för hur det är nu. Nu har hon en medicin som fungerar väldigt bra. Och då känner jag att nu ska vi faktiskt njuta av det vi har. Jag älskar dig mer för vardag som går. Jag menar, det här är liksom gjort så gott så att min tro på framtiden är väl väldigt stark egentligen, hoppfull. Jag